väldigt färgstarka personligheter. Jag är ganska säker på att vi från de lite äldre årskurserna för att berätta om campus och vart de håller hus idag, Kristoffer Dahl. Tjenare. Låt som vi hörs. Ja. Perfekt. Ja, kanske vi ska berätta vilka vi är för de som inte vet om. Kristoffer Dahl heter jag. Ja, du heter... Var det allt du hade? Jag kommer från rätt att göra. Står här. Ja, vi börjar väl. Ja. Vi tänkte idag prata lite om den ovissa studietiden och hur vi kom fram till våran lysande framtid. Går då sådär. Välkomna. Så det här är vår agenda idag. Vi tänkte prata lite om våran på campus här. Så ni ska följa med oss en liten snabb tillbakablick på vad vi gjorde och hur det var. Sen ska vi med vårt exjobb som vi gjorde tillsammans här förra året. Men prata lite framtiden slash nutid. Även dra lite tips att tänka på för alla er som sitter här. Ja. Yes. Throwback Thursday är det då. Och det där är våran bild. Så vi skulle kunna bilder från när vi gick i ettan som skulle vara 9.0. Och vårt första föreläsare här. 0P 2009. Första dagen på 0P träffade jag Johannes Wallander. Och ja, hamnade i samma mattegrupp, heter det va, i Grunken. Och sen dess, som vi nämnde lite lagom cheesy i föreläsningsbeskrivningen, så höll vi ihop sen dess. Gjorde varenda projekt ihop. Ja, mer eller mindre. Så vi vill passa på att tacka Sixten för bra matchmaking. Det var ju något som hjälpte oss ända in i exjobbet. Ja, och nu tänkte vi visa lite på första frukten av vårt samarbete. För det här är, ja, jag ska inte avslöja någonting än. Ska du dra över den där nu, eller hur? Just det. Teknikstrul, det är fint. Ja. Men de visar den. Just det. Jag vet inte hur det funkar. Ja, men det blir bra mellan... mellansnack. Har du något du vill säga om den innan vi visar den? Alltså, den heter ju 2. Och det betyder att det inte riktigt var det första vi gjorde. Nej, första vågar vi inte visa. Det var lite långt också. Men nu kör vi. Nu. Yes. Just det. Vi kom precis på att vi hade en annan också. Vad var den där? Det är eftertexten. Det kan. Den här är lite längre in i årskurserna. Så vi får se hur det har utvecklats. Eller får vi det? Jag måste inte ta play-knappen på YouTube idag, tror jag. Men klicka i mitten av... Prova det mesta här. Ja, de sidan. Vad tyst det är. Så. Här har vi lärt oss att playlist där som du får. Okej. Det är klart att det är en playlist. Bra nu. Så, perfekt.
visningen då. Det första ni såg var ju en labb i, det hette videoproduktion, andra var från. Ja, det gick jävligt fort här. Man ser hela våran resa från ettan fram till exövet. Så mellan den här ovissa som vi levde mellan de här, så känns det exjobb. Inte från NASA eller Hollywood, även fast ni kanske trodde det efter när jag sett dem här. Ganska tidigt att vi ville göra exjobbet tillsammans, då det fanns många fördelar med det. Man har till exempel någon att bolla idéer med. Och, ja, man är två. Vad gjorde jag nu? Man är ett skönt. Och den viktigaste fördelen som vi tänkte var väl att man har någon som peppar en när man är lite deppig. När man är tungt, liksom. En nackdel som finns när man är två. Man måste göra typ dubbelt så mycket som jobb på Joba. Det är ett litet företag här i Norrköping. De gör interaktiva lösningar. Främst till iPad, men nu har vi förstått. Deras huvudprodukt är Joba Studio. Man slänger in utställningsguider i butiker och på museer. Jättebra. Tar upp. Vi satt tid på det kändes campus och studentfiket och sitta på ett företag och knacka lite kod och göra lite annat. Så det kändes som att man, ja, som att vi hade jobbat på riktigt liksom. Så det var gött tips. Jobba på ett eller företag och försök på en frågeställning. Det gick från var att i Joba studion så var det väldigt svårt att lära ett dokument. Man importerar dem en i taget och dra dem och lägga dem på exakt där man ville ha dem. Det fanns inget bra sätt att automatiskt importera till exempel Grid och lite sådana där grejer. Kopplingar till molntjänster. Jag har en plattformsoberoende lösning. För behövde vi. Yay. Nej, men de här tre sakerna som vi tänkte på. Agilt. Så. Användarcentrerad design. Försökte jag sammanfatta i en fin paint. Ja. Fyra steg man jobbar efter. Man analyserar och ut efter det. Sen så designar man och så sen så utvärderar man den och så får man feedback på den och så går det runt tills man är nöjd. Typ. Tillsammans. Ja, jo. Alla ska vara nöjda. Ja. Sen agil utveckling. Det var väl inget som var superprio med vårt exjobb och det är väl inget jag kommer gå in på. Super mycket för att det finns väl en massa här som har bättre koll på det än jag. Hoppas jag. Men det kanske sitter någon i alla fall i ettan och tvåan. Oj, agil utveckling. Det kan man se ut sådär. Förvånad och undra vad allt betyder. Riktigt så kanske inte vi, men nästan. Eller vi visste i alla fall inte hur vi skulle jobba i agilt. Så vi valde lite. Ja. Det bästa. Vi plockade lite här och där. Men vi jobbade med sprintar och sånt i alla fall. Mm. Det funkade bra, tyckte vi. Och nästa grej då, som vi var tvungna att läsa, var webbapplikationer. Som vi snabbt kom in på när vi visste att vi skulle göra något som var plattformsoberoende. Och de två frameworksen vi undersökte var Angular och Ember.js. Vi hamnade till slut på Angular, som kan kännas som en brunn eller en blomma. Ja, jag vet inte om det finns så mycket mer att säga om dem.
Vi kanske är nöjda med teorin. Eller vad tror du, Hannes? Ja, det är lagom länge, tror jag. Ja, bilderna. Ska vi till prototyper? Ja, vi börjar med att göra lite prototyper på hur det vi skulle utveckla skulle se ut och fungera och sådär. Så vi börjar med papper och penna, som alla design... Vad vet jag? Syns det någonting? Ja, syns ju kalasbra. Prototyperna ut. Någon slags menysystem här där man kunde till exempel importera filer och vilka användare som använder den här appen. Det fanns lite olika krav från Joba hur det skulle agera. Och ja, det är väl lite som vi tänkte om. I ett nästa steg, när vi har gått ett varv i den här user center design, så kommer vi till något mera sånt här med två delar, en höger del och en vänster del, där delen var någon slags menydel och vänsterdelen var en preview på hur den här applikationen skulle bli då. Ja, sen gick vi vidare och till Illustrator, där vi lite raka streck. Det var alltid trevligt att titta på. Vi satte upp vilka punkter som hörde till vad och hade ett dokument som vi beskrev vad allting skulle göra och hur, vad som skulle hända när man klickade på olika ställen och så här. Så det var väl våra prototyper då. Sen gick vi vidare till att implementera lite, skriva lite kod, det som alla vill göra. Och vi började med att göra en liten HTML/CSS-skiss bara som var oklickbar. Och bara, ja, så här skulle det se ut i en browser liksom. Som vi också hela tiden visade för Joba så de ger oss feedback. Så nu tänkte vi visa. Det ska vi inte alls göra. Jag har en tillslag. Presentationsbilden i det här GUI:et. Den här, det man skapar så kan man importera det och lägga in då till Joba Studio så att det är en komponent som en del i resten av den komponenten av Joba Studio. Jag har säkert tappat bort alla. Så. Visa lite. Jag får dra in den nu. Ska jag dra in den? Ja, Johannes ska jag visa vad vi gjorde. Att det är väl så på bilden förut. Snyggt. Nu blir det jättesvårt att dema den här. Nu blir det kalas. Jo, så kan man till exempel lägga till lite... Oj, jävlar. Mappar. Det här är den sämsta bakgrund, ser ni ju själva. Så att eftersom man vill skapa sin lilla komponent här så perfekt som möjligt och så bra som möjligt för sina kunder. Man kanske vill ha den här i sin butik. Så då får man ju kanske importera sin butiks logga eller vad som helst. Så man kan ha en liten finare bakgrundsbild. Vi vill nog inte ha någon alls, tror jag. Vi kan importera lite filer från Dropbox. Är min Dropbox. Allt har skett under vår tid i den här mappen, blandat skit delat med Johannes. Hur scrollar man ner den här? Går det? Vill du ta en bild där? X-jobbsbilder fanns det någon som heter. Ja, men den orkar inte scrolla, så vi tar den här. Yes. Men jag kan fortfarande inte scrolla. Så kan man göra. Ja, här går man igenom hela vårt. Så kan man lägga till. Och så snyggt som det är så kan man naglar förhoppningsvis. Och man kan liksom komponenten så som man vill.
att den ska vara. För det är olika för alla som gör de här grejerna. Så något företag kanske vill ha jättemycket filer till sin säljprestation. Så när den går ut till sina kunder så vill den, ja, här alla de här PDF-erna, mina produkter. Så lägg så ska det lätt visa sina kunder när man sitter där på mötet. Bara, ah, det här och det här. Eller så vill man ha någon i sin butik där kunder kan gå och scrolla. Jaha, fanns det här i ert utbud? Så det här är ju bara en liten enkel grej. Nu har jag lagt till en mapp och en bild. Där man kan visa förhoppningsvis. Ja, det är copyright. Det ser ut på YouTube sen, men det blir bra. Okej, vi stämde av Malmö Bild AB. Ja. Så ser det ut. Och den här då exporterar man. Och vi har såklart förberett. Så vill ha dem. Så. Ni som har snabba hand ser Angular i bakgrunden. Så här skulle det kunna se ut när man har gjort sin komponent och exporterat den till Joba Studio. Den här delen skulle man kunna ha som en del i sin app. Och här har vi lite mindre. Vi kan inte lägga saker och så här. Men vad har vi? Den jättefina blomman. Mycket bilder på blommor idag. Ja. Just det, man kan även välja lite filer och så här och dela dem till exempel kunden då. Så. Ja, nu har vi delat dem. Perfekt. Ja. Hur kommer vi tillbaka? Så. Det var så. Då, Johannes. Ja, vad hände sen? Nu är vi nutid slash framtid. Och ja, jag jobbar på Deserno i Stockholm, ett konsultbolag som tar in reklam. Jag jobbade där bara för att de hade orange logga. Nej, gjorde jag inte. Det är nice. Jag jobbar också in-house och i ett projekt åt Ericsson. Och den här lysande framtiden. Som, ja, ni och inte lika snart kommer ha en jävligt bra framtid. Alltså. Yes. Det finns gott om jobb. Det ser bra ut. Men har du något tips för bra kurser eller? Det har jag. Jag skulle dela projekt när man får jobba med människor. Människor. Låter det sånt? Viktiga saker känns som man får prova på lite verkligheten. Bra. Och alla programmeringskurser i princip tycker vi är bra. Har du något mer att klämma in? Ja, alltså mattekurserna är också roliga. Mm. Eller i alla fall kan man välja av alla grejer som jag och Johannes har valt att göra. Jag tror vi har gjort det mesta faktiskt. Mm, det är väl oklart hur mycket arbetsgivare kollar på det. Men jag tycker jag gör det bara för att det är jävligt kul. Det är jävligt kul. Man får göra roliga saker och man får lära känna. Ja, vad är mer för typ på samma stil har utan att engagera dig. Det finns skitmycket grejer att göra ändå. Ha kul, hade vi. Ser ni på bilderna? Ja, alla bilder vi tog med varandra så är vi på samma sida. Ja. Nej. Bra att ni har koll på oss. Jag vet inte om vi har så mycket mer än så. Nej, vi tänkte tacka lite och säga att vi ses på banken. En fråga från Sofie, den som hon sitter. Oändligt många, tror jag. Oändligt många. Bra svar. Till UNICEF i era namn, som kommer ge 30 vaccinationspaket till behövande barn. Ni får också varsin chokladkaka från Jolla. Tack för att ni kom. Nice. Tackar.
Tack så mycket. Så, nu drar ju mässan igång här utanför. Om man är lite snabb så kan man ta sig till Academic Works monter, anmäla sig på en tid och då få sitt CV granskat. Stort tips inför kommande sommarjobbsansökningar kanske. Nästa sak som händer här i K4, 00. Och då kommer Capero hit och delas ut årligen bästa medietekniska exjobbet på masternivå. Missa inte det. Det kan vara tips för alla er som läser exjobb nu eller ska göra någon gång i framtiden. Så 12.00 är nästa sak här i K4.